Tjenare underbara tittare, det här var Jimmy aka Swedish Survivor och Knife and Life. Som ni såg inledningsvis så drog jag en kniv ur fickan. Tanken är att jag ska bjuda på en liten recension idag på den kniv ni ser framför er. Ni har ju redan sett den lite grann, typ 10 sekunder. Kartongen har vi här, den berömda Emerson-skallen. Där har vi det. Designed by Emerson, built by Kershaw. Det här är ett samarbete mellan Emerson Knives och Kershaw för att ta några av Emersons berömda, Ernst Emersons berömda designer eller designs vidare till en, vad ska vi säga, en liten billigare marknad. Just de här CQC-modellerna, eller CQC, är rätt dyra, görs 154 cm, chisel grinderblad och så vidare. Det här är helt enkelt Kershaws version utav CQC-7, och ni ser den här, kort och gott. Den här har GT-sidor, ganska fin GT, inte jättegreppig. Jag skulle vilja säga att den liknar, den känns ungefär som GT:n till en Tenacious efter att du har använt den typ i ett år. Den här absolut, vad ska vi säga, kraftigaste konigheten börjar bli mindre, etc. Där har vi framsidan om ni så vill. Här har vi baksidan, det här är ju en framelock-kniv som sig bör. Där sitter klippet. Och det ska vi diskutera lite grann senare. Där har vi den här berömda Emerson-skallen även där. Ser ganska snyggt ut. Det de har gjort på den här kniven är ju att de har följt samma principer som just Emersons knivar är ihopsatta. Det vill säga ni har vanliga Philips-skallar. Stjärnmejslar. Stjärnhuven kort och gott. Pivot-skruven är en vanlig plan, platt rackare. Och samma sak här är bara Philips-skallar. Och det här har Ernst berättat själv att det är helt enkelt för att man ska kunna justera, fixa, dona, tweaka den här kniven med de enkla verktyg man har hemma eller med sig i fält. Här har vi den, bladcentreringen där. Den berömda Wave-flärpen. Som du såg inledningsvis som när du helt enkelt drar kniven upp ur fickan så viker du, drar du kniven helt enkelt rakt upp och viker den lite inåt mot byxkanten. Vad som händer då det är att den fastnar helt enkelt i ditt fabrikat på byxorna, kläderna helt enkelt. Den fastnar i just fickan och när du fortsätter dra kniven så kommer den ut. Och där har vi bladet. Ska vi se om vi kan få en bra fokus på det där. Jag har väldigt konstigt ljus där jag sitter, som vanligt. Där har vi den. Det här är Tanto. Eller det här är ett Tanto-blad. Och det som är lite snyggt med just den här kniven är att de, som vi ska se här, är att de har en satin finish på den övre delen av bladet som ni ser här. Där loggan och hela ja, den här tumplattan sitter. Då har ni den helt enkelt satin finish hela vägen hit. Och sen den nedre delen, när grinden börjar så att säga, så är den helt enkelt en jag skulle säga stonewash. Så att det är liksom en dual tone look på det här bladet som jag finner väldigt attraktivt. Jag tycker att det är en snygg detalj faktiskt. Baksidan, ingenting speciellt där. Vi ska se om vi kan få bort det där blänket av ljuset. Där. Kershaw och modellnamnet. Samma sak där. Där har vi den. Bladet är tillverkat av ett 8CR 13MOV. Inget speciellt där. Den är tillverkad i Kina. Ska se om vi kan få en liten close-up på det. Där har vi det. China. Kniven var väldigt, väldigt vass i låda. Det måste jag säga. Riktigt fin ägg. Den har gjort, den har presterat väldigt bra faktiskt.
måste jag säga. Jag har inte gjort någonting med den här sedan jag köpte den, utan den har fått jobba lite grann. Mycket kartong, plastband, buntband, tv-lådor och annat, och den har funkat väldigt, väldigt bra. Sådär. Vad ska vi mer gå igenom? Upplåset som sagt, det var ett framelock det här som ni ser. Här ser vi upplåset. Och kontaktytan på baksidan av knytangen. Ja, ingenting att önska där. Otroligt stabil, upp och ner, sida till sida. Inget glapp, inget spel. Så låset, pluspoäng för det. Så har de även gimpat den om man nu så vill, på lite olika ställen. Här nere som ni ser, på den sidan, även på lockbaren själv. Och även här uppe, där det blir en liten tumramp om ni så vill. Den här jimpingen är väl inte så där super, super funktionell. Jag skulle vilja säga att den är mer funktionell om du kanske har handskar på det än om du har bare skin. Men eftersom att den är som en liten ramp upp, så ger den ändå ett lite bättre grepp naturligtvis. Vad ska vi mer gå in? Vi kan ju bara ta specifikationerna snabbt på den här kniven. Total längd som ni ser den i detta nu, så är den 19,7 cm lång. Och det är helt enkelt en bladlängd på 8,3 cm. Bladtjockleken 3 mm. Så den är ganska bitig. Och där ser vi den här lilla tumskruven som sitter där, med en, också en Philips-skalle. Som för övrigt sitter som berget. Vi ska gå in på det här också. Den här tumskruven tycker jag väl sådär om. Jag ska visa lite grann vad jag anser problemet med de här. Ni ser att den är lite... Det finns lite konturer här, lite så här checkrutemönster på just den här tumdisken här uppe. Men, nu kommer vi till några nackdelar med just den här tumskruven. Det är att det är väldigt lätt att du med tummen här, alltså halkar. Du får som inget grepp alls. Så för att öppna den här med tumdisken, så måste du egentligen sätta tummen från utsidan och sprätta ganska ordentligt med tummen för att få ut den. Många gånger så har jag missat att jag halkar på den här tumdisken. Det händer varannan gång säkert. Så därför har jag börjat att öppna den här med helt enkelt mitt långfinger. Det vill säga att jag öppnar den på baksidan genom att jag sprättar här, som ni ser. Bonk. Det vill säga där. Och jag anser att det är betydligt lättare faktiskt att öppna den med den här tumplattan genom att använda fingret, mer än att faktiskt använda tummen, som jag upplever inte funkar sådär jättebra. Ja, ni såg där till exempel. Ja. Ja, där också. Man får verkligen greppa ner tummen ordentligt. Det var ju lite mönster på den här, men ni ser säkert att det redan börjar blänka lite grann. Jag har ju släppt den här lilla svarta färgen, om man så vill. Ni ser det ganska tydligt här att det skiftar i färg. Det jag har försökt göra är att ersätta den här, eller ersätta den, jag har inte haft något egentligen att ersätta den med. Men jag har försökt skruva bort den här för att helt enkelt göra lite kraftigare mönster med min Dremel på den här tumdisken. Och nu till nästa nackdel med den här kniven. Alla de här skallarna som ni ser på, alla skruvarna överhuvudtaget, all hårdvara som kniven är ihopsatt med, det är ohärdade skruvar. De här skallarna är bland det mjukaste jag har skruvat i med mejsel någonsin. De här små kärnskallarna, de är väldigt, väldigt mjuka. Hur jag upptäckte det här var bland annat att jag skulle ta bort den här disken. Jag har väldigt fina mejslar, och det tycker jag alla som har den här knivhobbyn och knivintresset, att samla på sig en vettig line-up av just Torx och häxnycklar. Alltså ett bra Torx-skruvsätt från T5 upp till T12, T13. Kostar inte så fasligt mycket, men det är värt det. Så jag har bra mejslar. Trots det så känner jag att den här skallen börjar vika sig. Ni ser att det är lite vitt här i kontaktpunkterna inne
in i skruven så att säga. Och den är så mjuk så att den höll på att vika, så jag vågar helt enkelt inte skruva mer, så jag får låta den sitta där den sitter. Klippet, nästa nackdel på den här kniven. Nu är det mycket nackdelar här, men jag ska avsluta med några bra saker också. Jag vet inte om ni ser det här, men jag vänder kniven så där, så ser ni säkert att klippet som ska ligga rakt och jämnt med kniven så här pekar lite uppåt. Om ni tittar det så ser ni att den går som, vad ska vi säga, så här uppåt, inte rakt utan uppåt. Ja, ni ser vart den börjar här och att den går återigen uppåt. Det här upptäckte jag efter en tids användande. Jag tror att det här klippet, även det här stålklippet, är inte härdat. För jag har aldrig varit med om ett klipp som har flexat så mycket efter ett tag. När jag upptäckte klippet innan jag nu har åtgärdat det här, då stod klippet i princip här ute. Jag hade en goda sån här glapp mellan den här kontaktytan som du ser precis i böjen här, där den tar emot kniven. Den var liksom här uppe. Så det jag fick göra var att skruva lös klippet. Och sen helt enkelt tog han polygrip och bröt ner den här. För den här har en mycket kraftigare backe upp som ni ser. Kanske så är det inte så jättemycket mellanrum mellan den här kanten och här. Men det är tillräckligt så att byxan ska komma in. Och det är tillräckligt så att klippet trycker mot byxan och knivens sida. För att springer, hoppar och så vidare. Kniven ska sitta fast säkert. Så det var ju också en sak som jag reagerade på. Jag har faktiskt mejlat Kershaw och frågat om det här och om det finns någon möjlighet att få köpa eller få tag i ett ersättningsklipp till den. Jag provade ju det här med SOG och då slutade jag med att de skickade faktiskt ett klipp till mig, eller två klipp och dessutom en pivotskruv som jag faktiskt hade problem med. Så jag förhoppningsvis får jag svar från dem ganska snart. Så det är någonting att tänka på, de här huvudena är väldigt, väldigt mjuka. Klippet å andra sidan är vändbart från den här rostfria sidan till GT-sidan om ni vill. Så går det alldeles ypperligt. Nu har vi ett fånglinhål i botten som ni ser där. Det är inte så stort som ni ser, men ni kan alltid trilska igenom paracord i det här hålet om ni plockar ut innertrådarna. Så där har vi lite grann som är on the negative side. Tumdisken, den är inte så bra grepp, trivs kanske bäst att öppna med waven, men ingenting som du wavar upp bland folk, det ser inte så bra ut, utan då kanske man vill öppna den försiktigt och mjukt istället för att det inte ska se så liksom skräckinjagande eller hotfullt ut om ni så vill. Så vanligt klassiskt mjukt och säkert öppnande funkar ju väldigt bra, alltså det är bara att trycka på tumskruven från sidan och uppåt så att det är inte... Det är ju inga svårigheter, men att flippa den eller flicka ut den, det ser ni igen, är inte så speciellt lätt, dessvärre. Men, nog tjatat om alla de här nackdelarna, fördelarna nu då. Ja, nummer ett, finishen på knivbladet i sig. Just det här med den här satin finish på överdelen och så liksom den här stonewash finishen på grindbiten, det tycker jag var sjukt snyggt. Loggan de har är väldigt, väldigt läcker. Liksom, inga konstigheter. Jag tycker de här svarta skruvarna mot det här ljusa, väldigt snyggt. Vad har vi mer? Nej, jag tycker att som sagt, stålet gör det ska. Det här stålet är jag välbekant med och så många av er andra också. Inga svårigheter att få vasst. Bra ägg, vass från fabrik, så det är inte heller några konstigheter. En annan mycket, mycket god sak som den här kniven har för sig, det är just ergonomi. För det här är en fantastiskt trevlig kniv att ha i handen. Jag har små händer, och jag har små på handskar också. Men även lite större labbar så ska jag tro att den här sitter som skuren. Den är väldigt, väldigt fint inskuren här, djup inböj. Så att när du väl kopplar in handen så sitter den väldigt, väldigt bra här. Jag tycker att ergonomin är fantastisk. Den är väldigt, väldigt bekväm. Den är skön. Det är inga liksom jobbiga tryckpunkter eller att man bränner sig någonstans eller skarpa kanter. Utan den känns väldigt bekväm att greppa normalt så här och jobba med. Väldigt, väldigt bekväm. Så ergonomin är helt makalös faktiskt, det måste jag säga. Utseendemässigt då?
Nästa del. Jäkligt snygg kniv, tycker jag personligen. Läcker. Jag tycker att den är välbyggd. Bortsett från skruvar som är veka. Klipp som verkar böja sig väldigt lätt. Så även där så anser jag ändå att den är välbyggd. Liksom. Den är stabil som 17. Ett bra starkt framelock som låser väldigt bra. Kniven presterar som den ska. Vikten är väl kanske också lite grann på minussidan. Den väger ju 145 gram. Så det är ingen lätt kniv, men det här är jag ska säga en medeltung till medelstor fällkniv som är designad kanske för lite kraftigare arbete där man kan ta i lite mera. Så inga konstigheter egentligen. Jag tycker att det är en trevlig kniv. Den vann för övrigt Best Buy of the Year på Blade Show 2014. Så att det är en fantastiskt bra kniv. Det här med klippet till exempel, det behöver inte vara på alla att de är jättesvaga, utan det kan ju vara helt enkelt ett måndag 6, vad vet jag. Men resten av sakerna, jäkligt nice. En till sak kanske på min sidan då, det är att just den här pivotskruven, den här efter ett par öppningar så släpper spänningen i skruven. Och vad som händer då är att när jag fäller ihop kniven så kommer kniven att i princip nästan ta, som ni ser när jag lägger tryck här. Och så hör ni här nu. Nej, inte nu förstås, men här. Det här ljudet uppkommer efter 30-40 öppningar. Då får man ta fram sin lilla Swiss Army Knife som jag gör mest hela tiden. Upp med den klassiska fina mejseln. Dra åt. Sådär. Och återigen. Perfekt bladcentrering. Upplåset. Superbt. Så att locktajta den här kan vara ett bra tips. Den verkar inte vara locktajtad från fabrik pivotskruven. Däremot verkar den här jäken sitta som berget. Av förklarliga skäl kanske de har locktajtat den här, eftersom att det är en skruv som utsätts för väldigt mycket. Alltså jag menar, du öppnar och stänger den hela tiden. Så på plussidan, grym ergonomi. Väldigt vass. Bra finish på både ägg och knivblad. Jag tycker det var snålt med så här veka skruvar. Jag hade kunnat betalt en 30 spänn till för att få härdade skallar, så att det verkligen är den här workhorsen som håller. Klippet, snyggt, ja. Det är hyfsat bra placerat. Hade kunnat vara lite högre, men nu är det i alla fall vändbart. Snygg skalle där. Ja. Det var inte så mycket mer jag hade att komma med idag. Det här var en liten knivrecension återigen av Jimmy aka Swedish Survivor. Och det var på denna Emerson CQC7K som den här heter. CQC7K, K står ju förmodligen för Kershaw. Så där har ni den. Lite saker att tänka på om ni är ute efter en liten kraftigare workhorse, om ni så vill. Nu blir det mycket engelska ord. Jag vet att många av er inte gillar det. Eller många av er. Jag vet att några inte gillar det. Tråkigt. Men är ni ute efter en mer liksom bastant skärare, lite kraftigare liksom arbetskniv, om ni kapar mycket saker. Tanto är ju en bra kniv, en bra knivform för kartong och buntband och så vidare, för att direkt när du går ner i ditt material så får du direkt en väldigt, väldigt effektiv skärvinkel. Så är du ute efter en kraftig arbetskniv som faktiskt känns vettig. Det här får en att kanske vilja satsa på en Emerson istället i framtiden. Det är väl det som är tanken, att man ska bli kär i den här lite billigare modellen. Och sen uppgradera till den fetare, till Emersons egna med 154 cm och etc. Så. Där har vi den. Väldigt trevlig Kershaw Emerson CQC 7. Jag hoppas att du som har tittat på den här filmen tycker att den var vettig att kika på. Har du tittat nu ända fram till 20 minuters sträcket, får du väldigt gärna trycka på gilla-knappen. Då blir jag väldigt, väldigt glad. Är du inte en prenumerant, bli gärna det. Återigen, jag älskar er alla.
Ta hand om er och varandra och tills vi ses och hörs nästa gång, kära vänner. Stay sharp.